också en sås ska vi ta efter det, så ska vi ta det här nästa treårsdå, alltså sällskapets pris. Så att det ska klockas fram lite grejer här och så vidare och så vidare. Så att efter den här hösten så ska vi titta på lite sedan när Sajer vill se CT och sen så ska vi ta sällskapets pris. Sällskapets pris, det är det. Avslutar med en ritande och så går vi till Jameson som kommer till Jameson-Urbino som har gjort många bra tävlingsplaner och sen då effektuarsmöden. Den är femi, bra modell, väldigt välutvecklad och fin. Men redan satt hals och bra boll, bra överlinje. Den är så länge lite tät fram och bak. Han leder sitt mot stegling, lätt trav, utvecklingsbar. Det är lite svårt ibland och liksom trycka på, men det är typiskt ettåringar av den här modellen. För åtta med typen, för åtta på valsabon, sju på ben, åtta på sitt och sju på trav. Det är 38 poäng, det här kommer att bli en fin handel. Tack så mycket. Facit. Ja. Då ska vi göra som så att vi tar en stund här och plocka fram och plocka bort. Och sen så ska vi titta på lite körning.